Dun. Ja! Lycka för mig är att få vara med mina kompisar, min familj och min hund. Och lycka för mig är också att lyssna på musik. Oj, lycka för mig! Ja, ha hälsa, må bra. Man har sina vänner och kära runt omkring sig som mår också bra. Ja, det är typ det. Vad är lycka för dig? Lycka. Såklart. Alltså grejen är, han är inte lycklig. Jo, han är lycklig. Jag har skrivit dig. Det är klart du är lycklig då. Det är därför jag är lycklig. Men lycka är väl att skratta. Och då är det från magen. Eller typ från hjärtat, när man typ känner det här, för man vill fortsätta skratta för att man tycker det är så kul att skratta. Så kan man inte sluta. Allt var jättebra. Men om man vet framtiden, då är det ingen kul. Lycka för mig är kärlek och omtanke med mina medmänniskor. Ja, lycka för mig det är när man gör det man verkligen vill. Och känner att det här är något jag verkligen vill göra. Och är nöjd med. Lycka för mig det är när man liksom tänker att vad man gör så är man liksom bara glad. Typ som att vakna upp på morgonen och typ, det finns choklad kvar i gårdagen. Choklad på morgonen är godast som finns. För mig. Men det är väl bara att leva livet som det kommer. Det är inte lycka. Man tar saker som kommer och man bara ser positivt på allting. Carpe diem. En lycka för mig är ja, att man är på rätt stig. Man är på väg. Det tror jag ska gå. Man går vilse i skogen. Gråt. Men du är på rätt stig ändå. Gråt, jävlar. Gråt. Lycka för mig, det första jag kommer på, är att vakna en lördag morgon och mala mitt kaffe och så sätta mig med DNs korsord till lycka på lördag morgon. Lycka för mig är kärlek. Och omtanke. Du? Jag vet! Jag ska. Kärlek såklart. Det är Rickard Kirchel. Lycka för mig är att känna tacksamhet, vara med folk jag älskar, att vara med Gud. Lycka för mig är att känna Guds närvaro när jag känner, oavsett var jag är, om jag står på en dödsmetallscen eller om jag står i en kyrka, och känna Guds närvaro och att han är med mig, det är komplett lycka. Happiness to me is a life with Jesus, filled with music and sweet, sweet surf. Someday I wish upon a star, wake up with the clouds are far behind. Bara med vänner och familj.
Okej. Och du? Ja, typ samma sak. En samsam med en bärsjärn. Låter bra. Vad är lycka för dig? Att sova och att vara med vänner. Nibba, vad är lycka för dig? Mat och sömn. Lycka för mig är att vara någon som jag gillar. Ja, nu har jag inte svaret på. Men det blev sent på kommentarer. Lycka för mig är gemenskap med mina vänner. Vad är lycka för dig? Lycka är när man är glad.